tror det, ja. Pappa, du får ta nytt. Ja, 1, 2, 3. Där. Så, nu är han förbi. Man har en fruktansvärd förmåga på Harley-fabriken att göra saker lite grann svårare än vad de skulle behövas göras. Efter hangaround-tiden så, om man har visat sig duglig så att säga, så blir man ju prospect. Och prospect är ju egentligen att du har fått en klapp på axeln, att du sköter dig. Du kommer vidare, att du verkligen vill vad du satsar på. Nej, det behøver man overhovedet ikke. Vel? Altså, det er også det, der er nogen, der tror, at man skal gøre et eller andet specielt for at blive Hells Angels, eller man skal udvise en eller anden speciel opførsel for at være Hells Angels. Det er ikke noget, man gør. Det falder en naturligt, fordi det der med, at man er Hells Angels, eller kan blive Hells Angels, det er et eller andet, det er, fordi man føler så stærkt i hjertet for den klub, som man gerne vil ind i. Og det, jeg har sagt det et par gange før, ikke? Men det, altså, vi er lige så almindelige som alle mulige andre. Vi har bare den forskel til almindelige mennesker, at vi er et broderskab. Og vi behandler de mennesker, som der er i den klub, vi er i, ligesom vores familie. Man skal tænke nogenlunde ens for at komme ind i organisationen. Ikke? Det er ikke, hvor du kommer fra i samfundet, eller hvad arbejde, eller hvilken klasse du går ud af. Det er tankegang, det er indstilling til tilværelsen, eller til ens eget liv fremover, man sådan set, der sådan set er det samme. Ikke? Hösten 93 tror jag de sökte och blev upptagna som hangaround 13 maj 94. Och sen dess så har vi då jobbat målmedvetet och frenetiskt för att bli medlemmar då. Men helt uppenbart så har vi inte jobbat tillräckligt hårt, för annars skulle vi antagligen vara medlemmar idag. Men det får tiden utvisa den dagen vi blir medlemmar. Vi har inte bråttom på så sätt. När det är dags så är det dags. Det är ingenting som vi kan påverka förutom genom att jobba stenhårt för att bli det. Anledningen till att man söker sig till Hells Angels för min egen personliga del, det är att det är världens äldsta, det är världens största och det är världens bästa motorcykelklubb. Det är en pojkdröm som förhoppningsvis går i uppfyllelse. Det går att ta ett kik nu, eller du kollar där? Du ska bara ja, du tar dörren av vänster. Jag går in och ser. Ja, det. I princip så är du i tjänst 24 timmar om dygnet. Du är ju fri. Har du familj, så du har ett par barn och en fru, då blir det ju väldigt ofta väldigt vanligt som det blir skilsmässor och sådana grejer. För att du äger inte din egen tid som hänger på prospect. Man gör bara inte det. Men det är någonting man själv har valt. Man får vara medveten om det när man går in i detta här. Att livet som HR är 24 timmar om dygnet. Och det måste man ju lära sig det under hangaround och prospect-tiden. Egentligen kan man inte lära sig det, men man måste liksom vara medveten om att det är det även som hangaround och prospect. Och eftersom du då står under lära så att säga till att bli Hells Angels, så måste du lyssna på medlemmarna. Och om du får direktiv och jag vill inte säga order, utan direktiv och uppgifter att sköta, så får man göra det vilken tid på dygnet det än är. Därför äger man inte sin tid, och det är det som är jobbigt. Man kan inte som prospect säga att nu drar jag iväg en vecka på semester här med ungarna kärring. Det kan man inte göra. Utan det är, får jag lov. Som medlem kan man ju själv äga sin tid. Längtar efter att bli med. Jag ska väl inte gråta den dagen jag blir där. Möjligtvis av glädje.
Når du har jobbet så mye og liksom drømt så hardt og endelig klart å forbli det, så du vil bare ikke gi slipp på det da. Ikke for alt i verden. Prøv å ta meg vesten. Ikke sant? Du vil ikke prøve engang. Ikke sant? Det smadrer jeg uansett. Så jeg tar alt jeg har i hånda i nærheten. Så jeg gjør alt for at jeg skal beholde. Det er ingen som skal komme og kødde med meg. Det var 7 minutter over 4, hadde jeg klokka nå. Så det var akkurat 14 dager siden på sekundene siden vi ble medlemmer. Når jeg ser på alt jeg har gjort i dag, liksom, jeg har brukt 6 år på å bli Hells Angels. Og når jeg ser tilbake på det i dag, så jeg angrer ikke noen ting. Jeg har sittet i fengsel, jeg har vært på fest, jeg har hatt det beste i verden, liksom. Og nå er det enda bedre. Så. Jeg har jobbet og slitet for den saken i lang, lang tid. Altså når du endelig liksom når målet, det er helt ubeskrivelig følelse. Da har du oppnådd det du har jobbet og slitet for. Og du har blitt eliten av eliten i bikermiljøet. For det er ligesom om det er grundlæggerne for hele motorcykelverdenen i dag. Fordi de er de første, og de er de største. Og som vi så siger, nu er jeg selv medlem, jo, så vi siger, vi er de bedste også. Ikke? Og det er vi, fordi vi netop har sådan en modningsproces og sådan en udskillingsproces, der gør, at det tager så lang tid at blive medlem. Så det er ikke bare hvem som helst. Altså, vi tager jo ikke idioter ind, jo. Det kan ikke betale sig. Det kan man ikke holde ud at være sammen med i mange år. Om de inte lyssnar på vad de mest erfarna bikersarna i hela världen har att säga om saker och ting inom bikervärlden. Om man liksom tar avstånd från det, då har man inte mycket mellan ögonen. Vi har det bedste broderskab. Så selvfølgelig styrer vi bikerverdenen, men det har vi også ret til, for det er vores verden. Det är klart att man trampar inte på folks ära och så det gör man inte med Hells Angels ostraffat. Men vi begär inte av andra MC-klubbar att de ska gå våra ärenden och göra hit och dit. Där finns plats för alla klubbar i Sverige. Vi vet vem vi är. Så länge andra MC-klubbar vet vem de är, då är det helt okej. Då fungerar allting perfekt. Men det finns alltid uppstickare som kommer här och var. Och sånt kan man inte acceptera om man själv anser att man har rätt. Det sätter vi rätt högt, eller mycket högt. Att du hjälper din broder, va? Du hjälper dina vänner. Va? Ja, om någon skulle åka i ekonomisk knipa eller någon skulle behöva någonting, hjälp med sitt företag, sin familj eller vad det nu än må vara, va? Så finns det alltid någon att gå till som hjälper dig. Va? Du måste visa lojaliteten.